väldigt, väldigt roligt. Sen var det några som tyckte att gud vad hemskt, du kan inte skoja om kungafamiljen på det sättet. Det får man absolut inte göra. Det är ju hädelse i princip. Det bryr sig, vi gör oss inte så mycket om. Det känns inte som att du är en komiker som alltså, är positiv, Anna, då. Tänker så mycket på konsekvenserna över liksom, vem är det jobbet för nu? Eller om jag imiterar kungen 180 gånger och alla garvar åt det. Kanske han privat tycker det är skitjobbigt. Det skiter du i. Du, blir det roligt så är det roligt. Med kungen så gör det, för han är kung. Han får ta det. Det är viktigt att man ska kunna göra det. Jo, men de är ju födda in i det där jobbet. Jag tycker inte de har samma... Nej, absolut inte. De är ju födda i det. Men det betyder inte att de är födda, vi lämnar dem i fred. Vi låter dem hålla på. Nej, men lämna i fred. Jag menar, om man uppenbart gör någonting... Nu säger inte jag att ni inte har gjort det där. Jag bara säger att jag tycker inte vem som helst ska kunna ta hur mycket skit som helst bara för att man är offentlig. Jag är inte säker på att jag håller med om det. Jag tycker nog faktiskt att man kan skämta om människor. Man gör ju det på sitt eget sätt. Man skämtar om det som finns i samhället och de människor som finns. Och då måste man göra det på sitt eget sätt. Jag bara menar, om man gör det så mycket så att en person börjar bli ledsen över att det här börjar bli skitjobbigt. Jo. Ni personifierade ju dem plötsligt. Ja, okay. Ja, det gjorde så att under flera år så kände man som att det där är ju kungen. Det beror helt på situationen, vem man skojar med och hur man skojar om den. En offentlig person, en makthavare. Som finns det sådana folk som säger sådana dumheter som att kungen är en makthavare. Jo. I så mycket hög, gigantisk grad är han det, även om den är informell. Där får man vara ganska hård. Alltså först när jag såg de här kungafamiljen-grejerna så tyckte jag nog, gud vad, det var lite... väldigt vågat, så det var lite snudd på elak. Men sen var det ju så förbannat roligt. Man tänkte ju på dig direkt. Man såg ju dig liksom den parodin. Peters porträtt av kungen blev ju mer som man upplevde kungen. Ja, och liksom... Det blir ju lite så. Ja, vi gjorde det här 4 säsonger, 2 år. Sen var det ju faktiskt klart också. Sen gjorde vi det inte mer, vi gjorde någon sketch, något program. Ja, men lite julgrejer speciellt. Jag har hört också Jan Scheman som berättat att Elisabeth Tallas Wahlberg ringde och bad honom skicka Briba boxen. Ja, det får jag nog inte säga, men det råkade jag göra nu. Så att, jag vet inte, de har säkert sett det i alla fall. Jag hoppas de tycker det är roligt, för det är rätt kul. Tycker jag. Härligt, bra. Hörrni, med det vill jag tacka för en trevlig lunch också. Så kan väl Felix...